Jag heter Roger Falk och jag sitter här med Eva-Britt Svensson som är vänsterpartist, EU-parlamentariker och ordförande i EU-parlamentets jämställdhetsutskott. Vi sitter här i Strasbourg den här gången och det är mycket som händer i Strasbourg. Eller hur? Ja, det är väldigt mycket. Det händer alltid mycket i Strasbourg. Vi har alltid viktiga omröstningar och sådär. Men det här är en alldeles speciell vecka för att vi har startat kampanjen om att stoppa allt våld mot kvinnor. Och det har blivit väldigt mycket omkring det här. Vi har seminarier, vi har presskonferenser, vi har hela parlamentet affischerat med den här texten på olika språk att vi kan stoppa våldet mot kvinnor. Vi hade en debatt i plena igår med anledning av internationella kvinnodagen och kvinnors rättigheter. Sedan har vi, ska vi rösta om den så kallade Goldstone-rapporten, det är en resolution. Parlamentets syn på den här rapporten som är en konsekvens av kriget Israel-Palestina. Vi har också det så kallade ACTA, vi har så många förkortningar här. Men ACTA, det handlar om upphovsrätt, det berör övervakning via internet och så vidare. Så vi har väldigt många andra saker också. Du kommer också från New York. Du landade i lördags i Bryssel, i din lägenhet i Bryssel. Och hur var det i New York? Vad gjorde du där? I New York, det var väldigt spännande. New York var ett FN-möte som faktiskt pågår fortfarande. Det är 14 dagar långt möte. Och det är en uppföljning som kallas för Beijing plus 15. Uppföljningen är att för 15 år sedan så tog man ett globalt aktionsprogram inom FN, den så kallade Pekingplattformen, som har vissa målsättningar, aktionsplaner för man ska uppnå jämställdhet. Och nu är det då 15 år sedan och då har man en uppföljning. Hur har man lyckats uppfylla målen? Vad kan man mer lägga till så att säga? Va? Och dels har det ju varit väldigt intressant med själva den konferensen. Jag var då ledare för EU-parlamentets delegation på det här mötet. Så det var intressant. Sen hände det ju väldigt mycket arrangemang runt omkring. För alla medlemsländer passar på att ha olika seminarier omkring det här temat. Och dessutom måste jag säga att som ledare för EUs delegation så får inte EUs delegation förhandla, utan det gör medlemsstaterna. Ja. Men som ordförande i utskottet fick jag sitta med som observatör när EUs 27 medlemsstater skulle bestämma sig för olika resolutionstexter. Och det kanske var det mest intressanta av allt, för då såg man verkligen hur förhandlingarna går till. Jag konstaterade med en viss besvikelse att EUs samtliga medlemsstater, och där inbegripet också Sveriges regering, var väldigt tillbakadragna, när man säger så, i förhandlingarna. Till exempel hade USA lagt en resolution om mödradödlighet. Och där nämnde man reproduktiv hälsa, och det är jätteviktigt. Men alltså ordet reproduktiva rättigheter, alltså rättigheter, det var ingen som överhuvudtaget nämnde. Och det har vi ju tagit beslut om i parlamentet, att rätten att bestämma över sin kropp ska vara, kvinnor ska ha den rätten. Det nämndes inte alls, alltså. Det var jag lite besviken över, för det har man faktiskt sagt tidigare i FN. Vad handlar det om egentligen? Kan du förklara rättigheter, reproduktiva rättigheter? Alltså man talar om reproduktiv hälsa. Det är viktigt. Det handlar om hälsovård för blivande mödrar och så vidare. Men hade man använt ordet reproduktiva rättigheter så hade det också inbegripet att möjligheten till preventivmedel, möjlighet att avbryta en graviditet och så vidare. Alltså ge kvinnor bestämmande rätten över sin kropp. Det vågade man inte göra, och man var ganska tydlig i att säga så här, att det är USA som har lagt förslaget till resolution och de godtar inte några ändringar. Alltså, så man
uteslöt möjligheten att påverka redan innan man börjat förhandla. Så USA hade tagit bort rättigheterna? Precis. Fanns de här rättigheterna med i Beijing, i Peking, alltså för 15 år sedan? Ja, den faktiskt gjorde det. Och därför är det en besvikelse att man inte... Nu finns ju Pekingplattformen kvar för 15 år sedan. Den finns alltså. Ja. Men det hade varit ett viktigt steg att ta upp det ur den aspekten ytterligare nu. För vi ser att vi har ju inte lyckats uppnå de här rättigheterna. Och då hade det varit viktigt att betona och ytterligare förstärka kraven på länderna. Vi ser hur många kvinnor som dör. Alltså det är det, en förlossning för kvinnor i vissa delar av världen är det farliga som de kan utsätta sig för. Alltså. Och alla dessa illegala aborter som sker där kvinnors liv är i fara. Där man blir handikappad för resten av livet och så vidare. Så att där känner jag en viss besvikelse. Är det en tillbakagång jämfört med Peking? Det är en tillbakagång jämfört med Peking. Och det är också en tillbakagång för att parlamentet här har ju på mitt utskottsförslag tagit väldigt bra texter som vi hade med oss till New York. Och då kan man bli lite besviken över att varken EU-kommissionen eller rådet, alltså medlemsländernas regeringar som förhandlar, tog vår resolution och förde fram den uppfattningen. För det är ju de folkvaldas uppfattning faktiskt. Så svenska regeringen var inte heller för de här rättigheterna? Nej. Man är säkerligen för rättigheterna, men man förde inte fram det som ett krav. Det kommer att bli en ny struktur i FN. Ja. För kvinnors rättigheter, ja, och jämställdhet. Ja. Där Margot Wallström har den. Ja, alltså det är det inte riktigt, för att Margot Wallströms uppdrag i FN nu, det är att arbeta med våld som drabbar kvinnor i konfliktsituationer. Men det förslag som finns inom FNs ram, det är att samla alla olika avdelningar inom FN som arbetar för jämställdhet under ett paraply så att säga. Och där hade Norge, man ser ju Norge är ett självständigt land, där hade Norge lagt en resolution. En väldigt kort text men väldigt tydlig att man stödjer att man får en sådan ny struktur på jämställdhetsarbetet inom FN. Och vi träffade vice generalsekreteraren i FN som är också väldigt engagerad att detta ska bli verklighet. Den här resolutionen ifrån Norge, där hade man skrivit också att man vill ha den här så snart som möjligt. Den texten så snart som möjligt ville inte majoriteten av EUs medlemsstater ha med, beroende på att man har inte ordnat finansieringen och så vidare. Men jag tror att ska man verkligen kunna uppfylla de här målen vi talade om innan och att FN ska kunna vara pådrivande i världen globalt för de här frågorna, så måste vi ha allt samlat under ett paraply. För nu talar man med så många olika röster från FN i olika avdelningar. Alltså att det här skulle betyda väldigt mycket. Och där har också parlamentet stött att man ska få en sådan struktur. Kan man jämföra det med något annat i FN som UNICEF för barn eller för... Ja, alltså nu har vi ju en motsvarigheten till UNICEF för barn. Det har vi i FN idag som heter UNIFAM som arbetar då med kvinnors rättigheter. Men kvinnors rättigheter berör ju flera olika områden. Till exempel samarbetar vi ju med UNESCO för det, barnens rättigheter är ju väldigt intimt förknippat med också jämställdhetsfrågor. Så att därför skulle det vara en struktur som tar helhetsgreppet. Och som sagt, jag tror att det skulle vara väldigt bra. Okej. Snart ska du iväg på en Facebook-chatt som handlar om våld. Ja. Hoppas att det går bra, att många hör av sig. Och jag hoppas också att många går in och tittar på parlamentets hemsida, för att det är så otroligt mycket om just kampanjen som vi har nu om våld mot kvinnor. Som det ligger intervjuer hela tiden och man har länkar till alla våra arrangemang vi gör här i parlamentet. Och det känns väldigt, väldigt bra att konstatera att så högt på dagordningen som jämställdhetsfrågorna är idag i parlamentet har de inte varit tidigare. Så nu kan vi verkligen göra någonting. Tack så mycket, Eva-Britt Svensson.